Så guys, nu måste jag göra en snabb video för jag har använt alldeles för mycket utrymme i min mobil. Jag har använt upp till 28 GB någonting så att jag måste vara redo med utrymme. Men nu ska jag göra Noccos hemsida fast det är England edition. England då blir det. Vilka de smaker de har. Vi börjar med att det ser ut så här då, att de har det på engelska istället då. Så här ser det ut då när man kommer in. Our products. Jag har tagit England som ni ser här uppe. ENG. Det består för England. Så ser ni vilka smaker. De har persikan kvar. Den vill jag komma tillbaka till Sverige. Den gillade moster och jag. Den finns inte längre. Den var god. Och den var god. Den är säkert också jättegod. Finns inte i Sverige längre. Och här har vi citrusfläder. Den har Sverige haft men inte längre. Den har vi haft i Sverige. Citrusfläder. Citrus and elderflowers. Det är vad man säger. Ja, den finns inte kvar så här, men så här ser det ut koffeinfria. Och här ligger Melon Crush kvar. Dåligt. England kvar det. Men det är den jag längtar efter ska komma tillbaka till Sverige. Ja, synd. Men de har tagit bort Legend Soda. De hade det också, men den är borta. Och nu går vi ner till PVO. Yes, så här ser det ut på Noccos hemsida. I England Edition. Yes. Ja, men då fattar jag fel som tittar på denna videon och säger jag gilla, kommentera, prenumerera, spring på det som ni säger. Alla säger kommentera om ni har varit i England och druckit något. Så ses vi. Hej då.